Ja, men hej och välkomna allihopa. Mitt namn är Åke Gavelin och med mig har jag Torbjörn Tännsjö och Lapo Lappin. Och just nu så är den här Zoom-samtalet då vårt metafysiska laboratorium. Det är i alla fall namnet på den här intervjuserien som jag tänkte göra med några ledande svenska filosofer och tänkare kring de kanske metafysiska aspekterna av våra samhällsfrågor eller existentiella frågor som vi står inför. Och det metafysiska laboratoriet är ju då direkt influerat av ett rum då i Stockholms universitet. Och som nämndes vid ett avsnitt av Filosofiska rummet där du, Torbjörn, mötte Hans Ruin i en strid, en ganska bitter strid får man säga, om kontinental och analytisk filosofi. Men jag tänker för att ge någon slags kontext till, jag vet inte, kanske så att vi blir inte inspirerade av vad vi ska hålla på med. Så jag undrar bara, vad är det metafysiska laboratoriet för någonting? Ja, det är något så banalt som vårt seminarierum. Men det är ju så att mycket av vår verksamhet, speciellt när det gäller metafysiska problem eller grundläggande normativa problem, utspelas i ett metafysiskt laboratorium. Alltså att vi gör tankeexperiment för att nå fram till slutsatser. Det liknar ett vanligt laboratorium i det att man prövar hypoteser, arrangerar kritiska test, försöker ta ställning till evidens kan man säga för och mot filosofiska teorier utifrån att man tittar på innehållet i de mest välöverlagda intuitionerna. Och allt det där äger ju rum i en sorts laboratoriemiljö, även om det är bara tankeexperiment vi sysslar med. Men bara för att få ett litet smakprov, vad var det senaste experimentet ni gjorde i det faktiska metafysiska laboratoriet då, kanske över Zoom, om du kommer ihåg? Faktum är att jag har inte varit så oerhört flitig på de här seminarierna via Zoom. Jag tycker inte det är så enormt stimulerande egentligen. Jag har undervisat på Zoom. Och då också ägnat mig åt tankeexperiment. Och då är väl det senaste är kanske den här frågeställningen om hur man ska prioritera i situationer där det är knapphet på resurser. Och där var en diskussion av ett tankeexperiment till exempel. Det finns en idé att man skulle singla slant och ge alla samma chans att överleva. Det experimentet diskuterade jag i min undervisning via Zoom. Jag kan tänka mig att något sånt experiment, då man kallar det, är ganska relevant för den situation vi befinner oss i idag. Där det finns ganska knappa resurser och beslut behöver tas. En del av filosofin är direkt relevant på det sättet för det som händer idag. Och är alltid relevant för det som händer. Andra delar av filosofin är mera världsfrånvänd och förtjänar ändå en plats vid en filosofisk institution. Allt måste inte omedelbart kunna tillämpas på olika sätt. Men stora delar av det vi håller på med, särskilt i praktisk filosofi förstås, kan tillämpas praktiskt. Och det händer ju också numera. Många av mina kollegor är väldigt mycket mer ute i den offentliga debatten än vad man har sett tidigare någonsin genom vår historia. Ja, alltså vi tänkte att uppvärmningsfrågan för alla vi skulle intervjua skulle vara att nämna tre inflytelserika tänkare för ditt eget tänkande. Mitt tänkande? Ja. Som gymnasist skulle jag säga var det nog tveklöst Bertrand Russell. Därför att det var liksom den stora filosofen, offentliga filosofen, som man kom i kontakt med. Och när man blev intresserad av filosofi så började jag läsa honom noga. Och i min mera yrkesmässiga karriär så tror jag Derek Parfit är, det säger säkert många praktiska filosofer, den filosof som mest har på något vis tvingat fram kritiskt tänkande och ett liksom, förhållningssätt på det viset. Robert Nozick är också en filosof som spelat stor roll för mig, men om jag ska nämna bara tre så tror jag att jag också av könsneutrala skäl skulle nämna Janet Thompson som är också
genom sin påhittighet med exempel och så, Judith Jarvis Thompson, som fått oss många i arbete att tänka på nya sätt. Så Judith Jarvis Thompson, Derek Parfit, också ursprungligen Bertrand Russell. Då fick vi lite fel i vår gissning. Vi hade nämligen gissat att du skulle säga Derek Parfit, Sidwick och Jeremy Bentham. Är det en dålig gissning? Ja, egentligen är det för att Sidgwick framförallt är så omständlig och liksom det, man kan nästan bara tillgodogöra sig honom när man redan har kommit ganska djupt in i de ämnen som han avhandlar. Så därför så kommer han liksom sent in i ens tänkande, och jag måste tillstå att han inte haft en sån omvälvande inverkan på mitt sätt att tänka. Däremot har jag gått tillbaka och hittat spännande ting i hans sätt att filosofera. Och Bentham, han är så osystematisk, och så han är inte en person som omedelbart appellerar. Då har ju John Stuart Mill spelat mycket större roll för mitt tänkande kring utilitarism och samhällsproblem och så. Så att Bentham är viktig som en sorts förgrundsgestalt. Sidgwick som en gigant på något vis. Men om jag ska svara uppriktigt vilka som har påverkat mitt tänkande, så tror jag att det är de där jag nämnde. Ja, sen när vi funderade kring vad vi skulle ha för ingång i intervjuerna, så bestämde vi att vi skulle försöka göra en mer filosofisk ansats och mindre av en personporträtt. Men samtidigt, just i ditt fall, så verkar det lite svårt att göra en sån indelning. Speciellt när man, åtminstone när man läser dina memoarer, så verkar det ändå finnas en väldigt nära samband mellan ditt liv och filosofin. Det gör det. Alltså för mig har filosofi alltid varit på liv och död och viktigt rent praktiskt på det sättet. Så det finns ingen riktigt tydlig sån distinktion för min del. Men man kan ju rent tematiskt angripa ämnet från olika håll. Så jag är beredd att underordna mig ett mer distanserat förhållningssätt till min egen person. Absolut. Ja. Generellt sett, vad tycker du filosofins roll är i samhället och överhuvudtaget? Alltså ska man säga det väldigt pretentiöst, så först och främst så är filosofernas uppgift att lösa de filosofiska problemen. Att få svar på de där djupa, svåra frågorna som vi har grubblat över i tusentals år utan att vi har kanske kommit fram till olika svar på ett sätt, men vi har ju ingen vetenskapens nuvarande ståndpunkt i dessa frågor och så. Så att jag har alltid tänkt mig att det är ändå huvudsaken. Frågorna är på riktigt, vi ska försöka besvara dem. Filosofin är som andra vetenskaper på riktigt. Vi måste söka svar på de här frågorna. Och sen är det att metafysiska problem som vi nämner här, de verkar svåråtkomliga på ett sätt för våra metoder. Det finns en anekdot om mig som jag egentligen inte tror är, jag tror den är apokryfisk, men det sägs att jag vid något institutionssammanträde när vi stod inför en fråga om hur man ska definiera ett metafysiskt problem, så skulle jag då ha sagt att ett metafysiskt problem är ett problem som inte kan lösas inom ramen för rådande resurstilldelning. Det är ju ganska skojigt sagt, men kanske har jag sagt det, eller också har man bara tillskrivit med detta. Men det är ju problemet med de djupa filosofiska problemen, att de låter sig inte lösas hur mycket pengar man egentligen öser över oss. Men ändå, min tanke är att vi ska sträva efter att besvara dem. Så det är den stora, svåra, liksom djupsinniga svaret på frågan. Vi ska lösa de problemen som är genuina problem. Men sen finns det också en praktisk nytta av filosofi, och inte minst av praktisk filosofi. Där det gäller att gripa in i olika typer av, framförallt samhällsdebatt skulle jag vilja tänka mig. Att bidra med begreppsdistinktioner och så, som gör att en diskussion kan bli mycket klarare och tydligare än tidigare. Men också med försök att formulera hur olika förmenta svar, grundläggande svar i moraliska frågor, får tillämpning i tillämpad etik på olika områden. Och jag räknar också politisk filosofi som tillämpad etik. Så där finns ju ett stor samhällsuppgift för filosofin, att formulera, försöka att besvara frågan om vad vi bör göra med samhället och varandra. Och där vi inser att vi inte är överens om de
utgångspunkterna och inte kommer att bli det i rimlig närtid, så att man också redovisar olika möjliga angreppspunkter och försöker förstå vilka konsekvenser de leder till, så man kan bringa ökad klarhet och reda i samhällsdiskussionen också. Det där har jag alltid tyckt är väldigt viktigt. En stor del av mitt filosofiska arbete har ägnats åt den sidan av ämnet. Och hur tycker du att pandemin påverkar, alltså både den pretentiösa förståelsen av filosofins roll och den praktiska? Pandemin är ju intressant som fenomen. Det är ju svårt och konstigt att säga det. Det är ju en grym, obeveklig sjukdom. Jag har just förlorat en god vän, en musiker i vår orkester till den här sjukdomen. Och så att det låter kanske lite cyniskt om man då säger att det är en intressant pandemin från filosofisk utgångspunkt. Men ändå finns det ju en sån sida av det. Alltså att den tvingar oss och allmänheten man kan säga att pandemin tvingar in allmänheten i vårt metafysiska laboratorium. Alltså de frågor som vi har formulerat som tankeexperiment om svåra prioriteringar och så vidare är plötsligt allvar och på riktigt och tydligt och uppenbara för människor, till exempel inom hälso- och sjukvård och i samhället i allmänhet. Så det är en viktig lärdom från pandemin, att vi ser att sådana frågor som ibland kanske har betraktats som exotiska och konstiga när filosoferna diskuterar dem, att de är på allvar och att de är egentligen mycket mer banala också än vad man kanske tänker just nu. För prioriteringar till exempel inom hälso- och sjukvård, de gör vi ju hela tiden, men det blir så tydligt att vi måste göra dem. Man kan inte värja sig från dem när man ser en situation där det inte finns respiratorer till alla som behöver, och då måste man tänka över vem som ska få dem. Så att där i ligger en, så att säga, filosofisk lärdom i pandemin, att den ställer frågor på sin spets för många som kanske annars var mer exklusivt intresse för oss filosofer. Men det är bara den ena sidan. Den andra, och den stora tycker jag, politiska samhällsfrågan nu som har att göra med andra kriser, och framförallt klimatkrisen, den globala upphettningen. Vad kan vi lära från corona pandemin när det gäller att förhålla oss till den stora existentiella krisen? Pandemin, den hotar ju många av oss, men inte oss alla, men globala upphettningen utgör ett existentiellt hot för den mänskliga civilisationen, den mänskliga överlevnaden på klotet. Och då kan man fundera om det finns lärdomar, paralleller, skillnader och så vidare. Och det har jag ägnat en del tid åt nyligen, och där finns det mycket att kommentera och tänka. Mm, vi kommer till det. sen, lite apropå det du sa, så finns det som du vet så har Sverige valt en lite annorlunda strategi i krishanteringen än de flesta andra länder. Och det är många som har hävdat att strategin, den svenska strategin, är utilitaristisk, medan man förknippar strategin som andra länder har valt med mer deontologiska angreppssätt. Och åtminstone så har man vänt väldigt deontologisk retorik. Skulle du hålla med en sån analys? Alltså man kan ju, om man tittar på ytligt på de motiv som driver de olika strategierna, så kanske det ligger någonting i det, att man får det intrycket i alla fall att den svenska myndigheten har valt en slags utilitaristisk ansats. Om jag har rätt förstått den här krishanteringen, den verkar gå ut på att rädda oss riskgrupper undan, försöka hålla sjukvården flytande, men att i övrigt egentligen smitta människor så snabbt som möjligt för att få sån här herd immunity. Och det låter ju väldigt, det innebär ju då ändå att man, det låter som att man är beredd att offra ett antal individer på kort sikt i vart fall, för att på det hela taget rädda så många människoliv, också indirekt genom att rädda ekonomi och annat som möjligt. Och medan man då i andra länder kanske har resonerat på
på, alltså, tittar på insidan i baksidan, tankarna bakom de här strategierna, som att det är oacceptabelt att på det sättet offra människoliv för ekonomi, eller hur man uttrycker, eller att offra människor nu för att förhoppningsvis på det hela taget rädda ett större antal människoliv. Så det är motiveringen. Jag tror att det ligger någonting i att man har olika ansats, olika sätt att tänka omkring det. En annan sak är ju facit, hur det till sist kommer att utfalla naturligtvis. Som jag uppfattar utilitarismen, så säger den att en handling är riktig om den faktiskt maximerar lyckan i världen. Och det innebär att det är väldigt svårt att veta om en handling är riktig. Och det är svårt att veta om den här strategin är riktig. Och kanske om några år att vi kommer att kunna ha mer, i alla fall överlagda ståndpunkter i den frågan. Men jag tror att det finns någonting i motiveringarna där som är mera utilitaristiska i Sverige än i sådana länder som stänger ner, som jag avskyddar uttrycket, att stänga ner, det är någon obehaglig nysvenska, men man stryper, man stänger av ekonomi och annat. Det finns en skillnad där, och det är intressant tycker jag, och på ett sätt ganska oväntat. Ja, och med tanke just på de höga epistemiska krav som utilitarismen för med sig. Tycker du att att utilitarismen är teorin som ska styra vårdens omdömen i corona? Eller borde man ha någon slags annan etisk teori som är lite lättare att hantera rent pragmatiskt? Som utilitarist kommer man med tanken att man ska maximera lyckan i världen, men man inser ju samtidigt att man inte kan veta vilka handlingar som är rätt eller fel. Man har någon föreställning om att man kan ändå formulera någon sorts beslutsmetoder som man i alla fall kan hoppas i det långa loppet ger bättre utfall än om man gjorde på något annat sätt som man skulle kunna tänka ut. Och jag tror väl på ett sätt att jag är ganska sympatiskt inställd till den svenska strategin. Jag har en förhoppning om i alla fall att den också kommer att leda i rätt riktning. Men det är ju spännande att se vilka motsättningar den blottar då när det gäller till exempel prioriteringar i hälso- och sjukvård. Jag har ju skrivit på DN Debatt och så om att man ska välja den yngre framför den äldre, och man måste på det sättet också tänka i den konkreta prioriteringsfrågan utilitaristiskt. Jag tror också man kan få stöd från annat tänkande för det synsättet som jag skriver. Men om vi ser på svensk lagstiftning är det väldigt annorlunda. Den inbjuder väl närmast till att man ska lotta i de här fallen där vi har samma medicinska prognos men väldigt olika ålder exempelvis. Och det har ju blivit en konflikt omkring detta också. Lite i det fördolda, men ändå. Riksdagen har ju fattat väldigt tydliga beslut i den här prioriteringsfrågan. Så gällande lag är ju alldeles klart att vi inte får prioritera på det här utilitaristiska sättet. Men Socialstyrelsen och flera av mina yngre kollegor och andra doktorander har ju utformat riktlinjer som går väldigt mycket mer i den utilitaristiska riktningen utan att löpa linan helt ut. Man försöker på ett sätt, kan man säga, dölja lite att man går så långt i den riktningen. Men har ändå formulerat sig på det sättet. Och, så att här finns en väldig spänning, och de har ju stöd av väldigt, tror jag, en majoritet som jobbar i hälso- och sjukvården. Den utilitaristiska ansatsen blir på en vis den rådande i såna här krissituationer. Så vi har sjukvården, vi har en del filosofer och andra som argumenterar för en sorts utilitaristiskt förhållningssätt till pandemin, medan vi har ett regelverk, en riksdagsbeslut och så, som är väldigt mycket formade av en period i svensk politik där Kristdemokraterna spelade stor roll och lyckades sätta sin prägel på sån här lagstiftning som man trodde egentligen inte spelade någon roll. Alltså det var liksom symbolisk lagstiftning som aldrig skulle användas i praktiken. Men man höll sig med vissa typer av kodord och en sorts hög kristen moral. Nu har det där utsatts för en spänning, och det tycker jag är intressant. Så om frågan var, tror jag att vi går i rätt riktning? Jag hoppas det, jag inbillar mig det. Hur som helst är det väldigt spännande att se de motsättningar som har blottlagts i denna coronakris och genom det vägval som svenska myndigheter har gjort. Jag
undra lite mer. Jag menar, det här är ju det metafysiska laboratoriet då, så då passar ju på att ställa lite metafysiska frågor. Men jag tänker just att det finns en sån stor oenighet i de här moraliska frågorna kring hur man bör agera i coronans kris. Tycker du att det finns, jag vet att du tycker att det finns rätta svar på vem, hur man bör agera i de här, att det finns moralfakta som vi försöker nå genom till exempel moralisk deliberation liksom. Men hur skulle du vilja grunda de här moraliska fakta? Alltså en fråga är ju om det finns moraliska fakta, om de här frågorna är sanningsfrågor, om det finns en sanning oberoende av oss, om vi kan ta miste i moraliska frågor på så vis att vi tror att det är på ett visst sätt och det är faktiskt på ett annat sätt. Det där är ju mycket för det metafysiska laboratoriet skulle jag säga, och jag respekterar ju att jag har många kollegor som inte på samma sätt som jag tror att det här är sanningsfrågor. Så det är egentligen inte så, till så stor nytta i de här praktiska diskussionerna att hävda utilitarismen till exempel som det man uppfattar är den korrekta moraliska utgångspunkten. Om jag inte ens kan övertyga mina filosofikollegor om detta, hur kan jag då ha ambitionen att övertyga hela svenska folket? Så det är mera fruktbart i så fall tycker jag när man offentligt diskuterar sådana frågor att försöka hitta någon sorts överlappande konsensus, för att använda John Rawls uttryck. Att man kan komma fram till rekommendationer som går att motivera på ganska olikartade sätt, så att olika människor med olika moraliska utgångspunkter, genomtänkta sådana, skulle kunna komma till konvergerande slutsatser. Och det är det jag tror att man kan göra till exempel när det gäller de här prioriteringsfrågorna. Därför att också, menar jag, ett rawlsianskt betraktelsesätt, någon sorts idé om att ge absolut prioritet åt de sämst ställda, eller någon jämlikhetsidé om att man ska jämna ut mellan de som klarar sig bra i livet och de som klarar sig dåligt. Att man bör motivera det utifrån en syn på hela mänskliga liv. Jämlikheten ska inte realiseras i varje ögonblick i livet, det verkar helt absurt att vi alla måste ligga på samma nivå i varje stund i våra liv, om man nu alls är intresserad av jämlikhet, utan det rimliga är att titta på hela liv, hur gick det för Lisa, hur gick det för Pelle och så vidare, när vi ser på hela deras liv. Och då blir ju den här ålders motiveringen som är framåtsyftande från utilitaristisk utgångspunkt lika självklart när man tittar tillbaka från en jämlikhetsrättvisesynpunkt, en rawlsiansk eller egalitär synpunkt. Det blir lika viktigt att herregud, det här livet hotar att sluta vid 30. Den andra individen har redan fått 70. Det är klart vi måste prioritera också när vi ser tillbaka på dessa 30 år. Att det vore tragiskt om detta liv inte kommer att innehålla mer än 30 goda år. Så det angreppssättet tror jag är användbart när man bedriver tillämpad etik i syftet att övertyga människor om en viss bestämd hållning. Jag har ofta bedrivit tillämpad etik utan någon ambition att övertyga människor. För att jag tycker frågorna är intressanta, vill stimulera till diskussion och så. Men om vi verkligen har ambitionen att övertyga, som jag har till exempel när det gäller de här prioriteringsfrågorna, då kan det vara fruktbart att hitta gemensamma, olika utgångspunkter men en gemensam slutsats. Och så kan man ofta se att de som tyckte vi borde lotta istället, de har inte riktigt tänkt igenom sin egen jämlikhetsideologi. Ofta kan man då övertyga dem om att man... Ja, men det är en väldigt intressant fråga egentligen, egentligen vilken moralmetafysik man har, hur det påverkar en syn på moralisk debatt. För jag tänker mig att det är ju en utgångspunkt som många har då i moraliska diskussioner, att det kanske inte finns några svar på frågan, utan man diskuterar och sen så försöker man komma överens med den andras syn på det. Och så kan man försöka göra så att man kan agera tillsammans, kanske politiskt på så. Men tror du att det finns negativa konsekvenser av att mycket debatt som sker offentligt i Sverige då, till exempel, utgår från en syn där man inte tror på att det finns fakta i slaget? Alltså till exempel det som Alistair McIntyre har beskrivit som emotivist culture, alltså att man utgår från att det bara är utlopp av ens känslor kanske, och inte att det finns moraliska svar på ens frågor.
Om det verkligen vore så, då tror jag det skulle vara ödesdigert. Jag tror att den här moraliska nihilismen egentligen har väldigt negativa inverkningar. Jag menar, det kan ju vara korrekt, men tron på den moraliska nihilismen tror jag har en destruktiv inverkan på det moraliska samtalet. Så vore det verkligen så att människor skulle vara övertygade om en nihilism som går ut på att det inte finns sanna svar på de här frågorna, då tror jag det skulle... diskussionen skulle på något vis se väldigt annorlunda ut, och sådana där dygder som vi talar om i intellektuella sammanhang skulle inte längre ha någon riktig plats. Alltså det skulle inte finnas någon tydlig gräns mellan att övertyga genom argument eller att övertala med hjälp av reklam och retorik och annat. Så att mycket sånt skulle i praktiken förlora sin betydelse. Men jag tror inte att människor är värdenihilister på det sättet som har den här konsekvenserna. Alltså många kanske, om de tvingas tänka över metaetiska frågor, metafysiska metaetiska frågor, så skulle de kanske säga något sånt som att det finns ingen sanning på området, vi uttrycker bara våra känslor och så. Så att kanske många har lärt sig detta och är därför beredda att svara på det sättet. Men i praktiken är min bestämda uppfattning att vi resonerar som om vi trodde att det fanns korrekta svar på frågorna. Vi godtar inte bara att jag och Hitler tänker olika om judeutrotningen, att vi har olika inställningar eller olika attityder till detta. Utan de flesta människor, om de tvingas in i en konkret diskussion om bestämda frågor, skulle säga att nej, men Hitler är inte bara annorlunda än jag, utan han har fel i den här frågan. Så att det finns en sorts praktisk moralisk realism som genomsyrar, tror jag, moralisk kommunikation och diskussion, och som möjliggör den, skulle jag till och med säga. Annars skulle det bli mycket svårare att föra sådana samtal. Just ja. Jag tänker generellt sett i kanske metafysiska laboratorien på institutioner världen över, alltså seminarierum, så diskuterar man ju frågor om realism, och inte bara i moralsfären utan också i verkligheten. Men vi befinner oss i en situation just nu när det är ganska galet att fråga sig om liksom corona finns. Vad är relevansen för de här mer metafysiska frågorna då kanske i de angelägenheter som världen står inför med corona? Jag tror att det är sanningsfrågor även de, alltså, så att det är en sorts hierarki här av frågeställningar. Jag tror att det är en sanningsfråga om vilka handlingar som är riktiga eller oriktiga exempelvis. Men också frågan om i metaetik och metafysik, om huruvida det finns objektiva sanningar. Det är också en genuin fråga. Det som verkligen är seminarieförstörande, det är ju nihilismen, på vilken nivå den än sätter in, när man bestämmer sig för att det här kan vi inte seriöst diskutera som en sanningsfråga, för att här är det bara inställningar. Och den kan ju dyka upp på alla de här olika nivåerna, kanske bara på den högsta, mest metafysiska nivån. Eller man kan vara nihilist när det gäller filosofi i allmänhet, men vara scientistisk när det gäller vetenskap. Jag tror Nietzsche är väl ett exempel på en sån person som, tror jag, i den mån jag alltså har kunnat förstå honom, som är nihilist i alla såna här filosofiska frågor egentligen, men ändå tror blint på att vetenskapen kan ge bestämda svar. Så att det som gör de här diskussionerna intressanta är, tror jag, att också de metafrågorna är genuina frågor. Vilken handling är riktig är en genuin fråga, men också är riktighet en egenskap som finns där oberoende av oss, det är också en genuin fråga. Men så fort man alltså kommer med det här nihilistiska giftet och säger att nu har vi kommit till en nivå där vi bara uttrycker vår inställning, då går också luften ur seminariet. Men tror du att de samtalen behöver föras nu när vi står inför den, alltså de mer metafysiska frågorna? Alltså jag tänker att på ett seminarierum så kanske en nihilist är väldigt jobbig, men om det skulle vara så att folk slutar agera för att de börjar fundera kring om det finns corona, om coronavirus finns eller inte, skulle inte en nihilist kunna vara ganska passande där, så man slutar diskutera filosofi nu? Du menar att man borde sluta diskutera filosofi för att undvika risken av den nihilistiska smittan? Man borde isolera filosoferna kanske då, för att
de inte ska smitta oss med den där typen av skeptiska tvivel. Nej, jag tror att vi tål egentligen alla typer av diskussioner. Vi har också mera tid nu att diskutera än vad vi brukar ha. Så på det sättet är det en tid som är gynnsam också för alla sorters reflektion. Det gäller både att ta ställning i akuta, svåra politiska frågor, men det finns också tid att i sin isolering eller via Zoom och så reflektera över grundläggande frågor. Jag ser ingen motsättning överhuvudtaget. Jag tycker alltid jag har kunnat leva mitt liv genom att tänka på alla dessa olika nivåer, och det har inte hämmat på något vis min politiska aktivism eller så. Jag är lite nyfiken på alltså exakt vad din ståndpunkt i moral metafysik är. För ibland låter det lite quasi-realistisk, lite i stil med Simon Blackburn. Alltså liksom att det räcker att säga att alla beter sig som om världen. Ja, men det tror jag. Men det var bara en empirisk observation. Nej, alltså jag är hardcore moralisk realist, icke-naturalistisk moralisk realist. Så att det kanske finnas en tvekan i den meningen att jag medger att jag kan ha fel och så, men det är ändå min uppfattning i dessa frågor. Och hur ställer du dig till saker som queerness-argument, att sådana fakta är konstiga på något sätt? Det kan vara intressant att veta hur vi tänkte och så. När jag började läsa filosofi på 60-talet, då var den moraliska nihilismen en självklarhet. Man diskuterade metaetik som semantik. Vad använder vi det moraliska språket till när det nu är så uppenbart att vi inte hävdar saker och ting som kan vara sanna eller falska? Vi läste i och för sig G. Moore och Sidgwick och så vidare, men vi var inte intresserade egentligen av deras metafysik. För den var så konstig, tyckte vi, för att använda Mackies intryck, så att vi såg andra delar av deras filosofi. Så att jag växte upp som moralisk nihilist och någon sorts emotivist, tänkte jag väl. Men det gällde att få göra någon sorts reda för moraliskt språk, givet att det inte finns några moraliska fakta att resonera omkring. Men sen 1977 så hände någonting väldigt viktigt. Då kom det två böcker. Den ena var Mackie, Ethics, med hans queerness-argument. Och det andra var Gilbert Harmans bok, The Nature of Morality. Båda dessa författare argumenterade för nihilismen, som vi bara hade okritiskt anslutit oss till. Och där startade en sorts kritisk betraktelse av invändningarna mot realismen. Försvaret för nihilismen väckte i alla fall mitt och många andras intresse för den moraliska realismen. Och genom att grubbla över framförallt Mackies queerness-argument och så vidare, så kom i vart fall jag fram till en realistisk ståndpunkt. Det vill säga, jag tycker att jag kan besvara Mackies kritik. Den här idén om att moraliska egenskaper är motiverande på något inneboende sätt, det tror jag är ett missförstånd, alltså om man tänker sig det, att man blir motiverad i någon sorts kausal bemärkelse av att man har av dessa egenskaper, av att man tror på dem kanske, men att själva egenskaperna skulle ha en sorts magnetiskt inneboende kraft. Det där tror jag, där har Mackie fel rent i sin semantik på det sättet. Begreppen ser inte ut på det sättet. Men däremot har de en sorts inneboende motiverande. Normativa uttryck jag uttrycker som att de både har sanningsvillkor och satisfikationsvillkor. Och det där med satisfikationsvillkor, det har de gemensamt med befallningar och så. Stäng dörren, du bör stänga dörren. Har det gemensamt att man kan efterkomma dem eller man kan handla i strid med dem på det sättet. Men du bör stänga dörren, till skillnad från stäng dörren, har också sanningsvillkor. Den kan vara sann eller falsk. Och det där är ingenting konstigt, tycker jag, till sist. Att egenskaper också kan vara preskriptiva i den bemärkelsen. Det konstiga låg i den där tanken att de hade en inneboende motiverande kraft, att de kunde liksom rent kausalt få oss att handla.
Och sen är det, det andra med superveniens och så vidare som, ja, det kanske går utöver en sån här intervju. Men jag menar att helt enkelt att det går att besvara Mackies invändningar. Och till sist så finns det väldigt starka argument för realismen, och de är ju moraliska, menar jag. Det är fel att plåga en oskyldig kännande varelse utan att det finns någon liksom motivering för att göra detta. Det är fel, oberoende av vad jag tänker om det. Och är det fel, då finns det ett moraliskt faktum, och då är realismen sann, alltså nihilismen är falsk. Det är i analogi med G. Moores argument för yttervärldens existens. Så det finns ett starkt argument för realismen, och motargumenten visade sig vara svagare när man betraktade dem noga än man hade trott. Okej, vad skulle du säga är det starkaste argumentet mot moralisk icke-naturalism? Det är nog ändå Hermans argument att det kan vara, man kan tycka att det går att förklara våra moraliska uppfattningar utan att anta att det finns moraliska fakta. Alltså man kan förklara våra moraliska intuitioner, innehållet i dem, eller att vi har dem så att säga. Innehållet i dem behöver vi i moraliska förklaringar. Men varför har jag en intuition av att det är fel att plåga någon utan kännande varelse? Kan man förklara den inställningen som jag har, den händelsen som drabbar mig när jag intuerar att detta är fel? Kan man förklara det utan att hänvisa till moraliska fakta? Det är ju vad han säger. Och i så fall så vore det, tycker jag, rimligt att ge upp sin tro på moralisk realism. Men, så där går jag väldigt långt i mitt försvar av den också. Pretentiöst långt, vill säga. Jag tror att bästa förklaringen till att vi har vissa moraliska uppfattningar är att det är på det sättet. Att vi har en sorts känslighet för att förstå hur det förhåller sig i moralen. På samma sätt som man kan göra i matematiska sammanhang. Det är skälet till att man tror att 2 plus 2 är 4 är att 2 plus 2 är 4. Och vissa är bättre på att göra matematiska rationella insikter, andra är bättre i moral och andra är sämre och så, men det finns så att säga en verklighet där som kanske inte är empirisk riktigt, men den är ändå sån att vi kan reagera på den i den empiriska världen, och därför antar jag hans utmaning och menar att bästa förklaringen till att jag tror att det är fel att plåga oskyldiga individer är att det är fel att göra detta. Nej, alltså jag bara undrade hur du tycker sån oenighet som du precis har beskrivit, alltså hur det borde hanteras. Att folk har till exempel intuitioner som motstrider varandra om etiska frågor. Dels vet vi inte riktigt, tror jag, hur olika våra intuitioner är. Ofta, det är väldigt svårt de här tankeexperimenten vi gör, framförallt när det gäller normativa utsagor så kan vi aldrig testa dem mot verkligheten, för att det finns alla möjligheter att vi har olika bild av de empiriska realiteterna, och hur som helst känner vi inte till dem. Och när vi betraktar tankeexperiment så kan vi göra alla möjliga typer av tankefel dessutom som vi behöver granska. Men jag skulle gissa att det är få individer som inte håller med mig egentligen om att har en oskyldig, kännande individ och du tillfogar svår smärta till den individen. Hur många skulle gå med på att det är inte, hur många skulle ifrågasätta att det är fel? Förutsatt att det inte fyller något syfte, att den där individen inte förtjänade det, eller ta bort alla sådana möjligheter till att så att säga förklara varför det skulle kunna vara riktigt. Är vi inte, tror jag, ganska överens om att det då är fel att utföra en sån handling? Jag inbillar mig att det finns en liten, i alla fall snäv, sån där intuitiv bas där vi kan bygga vår moralfilosofi på. Men sen kan man ju generalisera på så många olika sätt och försöka förklara de här partikulära intuitionerna. Och vi kanske har en ganska snäv bas egentligen att bygga våra teorier på, så att vi kan därför vara väldigt oense på områden där vi inte har tydliga intuitioner, där vi måste använda våra teorier för att projicera dem på okända, så att säga, förhållanden och dra slutsatser. Samtidigt så har ju
alltså mycket av ditt arbete har varit ganska kontroversiellt. Och så, alltså beror det på att folk har olika intuitioner om de här frågorna? Eller, jag vet inte riktigt. Svår fråga. Har jag varit kontroversiell? Men jag har ju varit kontroversiell i en bemärkelse. Att jag har liksom vållat kontroverser offentligt och så. Och blivit hårt angripen av till och med partiledare och sånt som velat avsätta mig från mitt jobb och sånt. Så i den meningen har jag varit kontroversiell. Men om vi tar var en av mina ståndpunkter och sätter in dem i en filosofisk kontext, så tror jag att alla ståndpunkter egentligen, alla genomtänkta ståndpunkter i filosofi är kontroversiella förstås. Det finns alltid personer som är beredda att ifrågasätta dem. Men jag undrar om jag är mer kontroversiell än någon annan person. Det är klart, beror på lite vilka man jämför med. Jag är en sån person som har uppfattningar i filosofi. En del personer har inga uppfattningar. Eller har väldigt få uppfattningar. Anders Wedberg till exempel, giganten i svensk filosofi och filosofihistoriker, hade väldigt få egna uppfattningar. Han kunde alltid säga sådär, jag förstår inte hur någon kan tro på det här och så. Och han tyckte Carnap och andra av oss var någon sorts idioter på något vis som kunde ha bestämda uppfattningar om saker och ting. Men, så att i den meningen så kan man undvika att vara kanske kontroversiellt. Man bedriver filosofihistoria, man försöker förstå bara, man försöker klargöra vad andra har tänkt. Men så fort man börjar ta ställning i filosofi så blir man kontroversiell. Så är man kontroversiell oavsett om man vill visa det eller inte. Och jag har väl visat det mer än andra och deltagit i sammanhang där det har blivit så att säga ifrågasatt också mera. Och jag har ju varit offentlig på ett sätt som har varit ovanlig under min livsgärning, men som nu börjar bli vanligt igen. Nu är många av mina kollegor ute i hetluften. Ja, jag hade en fråga om förklaring av det med Harman. Jag tänker, en sak som jag har haft lite problem med, eller kanske svårt att förstå med icke-naturalismen, är hur man får ihop människans ursprung då, som förmodligen har skett genom evolution då, om vi antar att vetenskapen är rätt. Och synen att moralfakta finns på något sätt oberoende av människor. Någonstans där ute, kanske flygande i luften, om man får använda en sån metafor. Skulle du säga att någonstans i den evolutionära bilden av hur människan har uppkommit, att de här moralfaktorna finns där och är nödvändiga för att förklara? Det är mycket som finns där ute, som du säger, som inte evolutionen har åstadkommit. Jag tror det finns någon vits som humanister brukar dra om att till och med gravitationen är en del av evolutionen. Alltså först ramlade allting precis hur som helst och sen det där som ändå kom tillbaka, det blev liksom kvar, och så kan man förklara evolutionen på det viset. Ja, men jag menar, det är väldigt mycket som inte går att förklara evolutionistiskt som finns i universum. Och sen är väl då vi mänskliga varelser kapabla att ha en realistisk bild av vår omgivning på olika vis. Och det har väl haft överlevnadsvärde. Att ha en realistisk bild av det där som inte nödvändigtvis har åstadkommits av evolutionen. Men det är klart också det som evolutionen har åstadkommit måste vi ha en realistisk bild av andra rovdjur och annat som vi måste kunna värja oss ifrån. Och så att vi har vissa kapaciteter som gör oss kapabla att orientera oss i tillvaron. Och till det, ja, men de kapaciteterna har väl ibland också gett oss en möjlighet att förstå saker som inte har någon direkt evolutionistisk vinning. Abstrakta kunskaper i teoretisk fysik eller så har väl ingen, man kan inte hänvisa till några evolutionära vinster i att kunna tänka på det sättet, men det är en sorts sidoeffekter av de här vardagliga kapaciteterna vi har. Och där ingår också, tror jag, sånt som att ha en, till exempel en realistisk bild av matematiska förhållanden. Det är också användbart att kunna räkna och kunna ha koll på den typen av storheter. Jag föreställer mig att den moraliska
insikten vinner vi med stöd utav kapaciteter som vi har fått, kanske egentligen för helt andra syften än att bli underkunniga i moral. Det finns ju många vad man brukar kalla moraliska förhållningssätt och så som vi naturligtvis evolutionen har gett oss, att vi förmåga till altruistiskt beteende och sånt, men det är inte det jag tänker på, utan det är sånt där som går utöver också vad man evolutionärt kan förvänta sig att vi ska göra, att vi har insikter om att till exempel att man ska maximera lyckan i världen. Man kan inte se något evolutionär vinst i själva den innehållet i den föreställningen, men jag tänker mig att denna har jag fått med stöd av en kapacitet som evolutionen har gett mig. Ja, okej. Okay. Om vi har varit i det metafysiska då ett tag nu, så tänkte vi dyka tillbaka i det mer normativa och kanske mer praktiska då, som vi var inne på förr. Jag tänker, i coronakrisen, vad tycker du relationen ska vara mellan det personliga ansvaret och se till att man inte smittar andra till exempel, och statens ansvar att se till att medborgare inte gör det? Har staten rätt att gå in och bestämma hur mycket som helst över människors liv? Eller bör de hålla sig lite borta som Sverige har gjort nu? Jag ser pragmatiskt på den saken. Det finns ju inga liksom absoluta fixa gränser som staten, det vill säga som inte vi demokratiskt kan besluta om att ordna oss gemensamt. Men jag tror att den svenska strategin har varit ganska framgångsrik med att också få oss att åtlyda en typ av restriktioner som kanske vore svårare att få människor att acceptera om de kom liksom med lagtvång. Men det behövs ju båda delarna, och nu stänger man restauranger och så vidare med stöd av lagar och den typen av tvång. Så att, visst, det behövs båda delarna, men normalt så är det bättre att förlita sig på människors beredskap att handla förståndigt. Allt tvång kommer med ett visst pris, kan man säga. Också rent pedagogiskt kan det vara olyckligt. Det väcker liksom till liv anarkisten i oss när man säger att du ska göra någonting och hotar med polis. Det är bättre att man säger att det här är bra. Det ska man säga att det är bra för dig, men framförallt när man säger att det här är bra för andra. Att du måste åtlyda dessa restriktioner för att du får inte ta en plats på intensiven nu. Du måste se till så att sjukvården kan hållas igång. Du måste skydda de personer som är särskilt utsatta. Det är den typen av övertalning, tycker jag, som har fungerat väldigt bra och som är det optimala om man kan klara sig med det. Right. Ja, anledningen till att jag frågar lite för att du var ju med i söndagsintervjun P1 häromveckan. Och mitt intryck var lite att du ansåg att de här utilitaristiska besluten som man behöver ta är ganska svåra att göra i praktiken. Alltså det är ganska svårt för den enskilda människan att göra avvägningar som kanske kommer att innebära att andra människor riskerar sina liv. Så tror jag att det är bättre att staten har som ansvar att ta hand om de här svårare omdömena? Ja, men jag tror framförallt att det behövs någon sorts koordinering av vårt handlande på det här sättet som staten kan stå för ytterst. Men det behöver ju inte, i vissa fall är det naturligtvis så att man ska inte alls lägga det på enskilda individer, som när det gäller prioriteringar inom intensivvården, då är det ju självklart att besluten måste komma på något vis formaliserade och uppifrån, så att man helt enkelt som läkare på en intensivvårdsavdelning får handla i överensstämmelse med vissa riktlinjer, och man kan inte förlita sig på att patienterna ska ställa sig i kö så att säga efter någon sorts förnuftig ordning. Så ibland är det helt enkelt nödvändigt att, och det, jag tror att det var det vi diskuterade i den där intervjun. Alltså jag kan tycka att en yngre person ska gå före mig i kön till respiratorn, men jag är inte säker på att jag i situationen själv men skulle träda tillbaka för en yngre person om det inte vore mitt eget barn eller så, och då ska jag tvingas. Men sen har det visat sig att det går ganska bra att komma ganska långt med rekommendationer som, alltså det kräver någon sorts överblick och någon sorts sunt förstånd från en central myndighet som kan formulera de reglerna, men ofta kan det kanske räcka med att det finns en central instans som utfärdar sådana regler. Men när det inte fungerar, då får man ju förlita sig förstås på också polis och tvång och våldsapparaten ytterst i samhället.
Right. Jag tänker, om vi ska dyka tillbaka lite mer i det metafysiska, så undrar jag, är det här ganska, alltså är det här relaterat till din syn på fri vilja? Vilja. Jag har ju dels en allmän frihetsfilosofi. Jag är ganska frihetlig i mitt politiska tänkande när det gäller individens förhållande till stat och så. Jag menar att man har rätt att handskas illa med sig själv så länge man inte skadar andra, och jag är antipaternalist på det sättet. Så där finns säkert ett samband. Frågan om frivilja, den är mera, som du säger, metafysisk. Jag är lite osäker på, alltså, det är lite där också så att om man inte tror att man har frivilliga i någon rimlig bemärkelse, så blir det väldigt svårt, tror jag, att leva ett liv. Så att där finns det också en sorts sund förförståelse som människor har, att ibland så kan man välja, och hur det går beror på hur jag väljer, och i vissa situationer kan jag inte välja, utan hur det går beror på yttre omständigheter och så vidare. Man gör spontant en sån distinktion. Man tänker inte att alla beslut är determinerade och därmed på något vis bortom min kontroll, utan man kanske säger att de är determinerade men ändå underställda min kontroll. Så att den insikten är viktig naturligtvis för att man ska kunna leva ett samhällsliv, tror jag, överhuvudtaget. Och den ligger förstås också till grund för min tanke om att det går att nå folk med rekommendationer, att man kan vädja till deras solidaritet till exempel, och att få dem att handla på ett sätt som de inte skulle ha gjort om de inte hade tänkt på det på det här viset. Men samtidigt så tror jag att nästan alla människor skulle hålla med om det, även de som i seminarierummet förnekar att vi har en fri vilja. Det är något paradoxalt, vill jag påstå, över den uppfattningen. Jag har tjabbat en del med min företrädare som professor i praktisk filosofi, Lars Bergström, om just den fria viljan och just på den här punkten. Det kommer också ett nummer av filosofisk tidskrift där vi för den diskussionen vidare. Alltså jag driver den tesen att till och med Lars Bergström lever som om han trodde att han hade en fri vilja. Det förnekar han förstås. Ni kan ju se hur det där utvecklas till sist. Men det är min bild av saken, att det går inte riktigt att leva ett liv utanför seminarierummet i tron att man inte har en fri vilja i någon rimlig bemärkelse. Ja, då får vi träda ur seminarierummet igen. Och nu får du utveckla dina tankar om förhållandet mellan pandemin och klimatkrisen, som du också har skrivit i DN om häromdagen. Men du får säga saker som inte står i artikeln. Folke Tersman och jag har skrivit tillsammans på en bok om demokrati, där de här frågorna avhandlas också. Så jag har haft dubbel anledning att fundera över de frågorna just nu. Jag skriver också på en tredje artikel på detta tema. Och det är intressant att många som är bekymrade över den globala upphettningen och har en gemensam syn på detta, att det här är ett reellt hot. Det krävs drastiska åtgärder. Det krävs drastiska åtgärder ganska omgående för att man ska kunna hantera den frågan, det existentiella hotet. Alltså vi riskerar hela vår överlevnad om man inte kan göra drastiska åtgärder ganska omgående. Eller väldigt omgående, skulle jag säga. Och då finns det en del som har gripits av någon sorts optimism, om man ser att titta på coronakrisen här, hur olika stater väldigt resolut med olika angreppssätt visserligen, men det är den svenska modellen, mera pragmatiska, eller den stålhårda modellen som tillämpas numera i England till exempel, och så som visar att det är möjligt för stater att när hotet är reellt vidta både drastiska åtgärder och kostsamma åtgärder som lägger till och med ekonomin i spillror. Är inte detta optimistiskt? Så kan man inte tänka sig att när vi har gått igenom coronakrisen så avstår vi från att dra igång alla hjul igen, och vi stänger av oljekranarna och bevarar kolet i marken och så vidare, och så tar vi nu itu med den här stora existentiella krisen med samma kraft som vi har bekämpat
pandemin. Och vad som har visat sig här att det går ju att få människor att gå med på väldigt stora inskränkningar i sin livsföring och så, just för att rädda liv här. Och här gäller det bara att rädda några människoliv, och företrädesvis äldre människor och så vidare, sköra riskgrupper och så, som vi pratar om. Borde man inte kunna åstadkomma detsamma när det gäller hela klotets överlevnad? Och då har jag uttryckt min pessimism på det viset att jag tror att egentligen finns det två stora skillnader. Den mest dramatiska skillnaden är att när det gäller klimatkrisen så står vi inför det Gareth Hardin har kallat allmänningens tragedi. Att var och en kan se att man bidrar inte till problemen på ett sätt som är kännbart för ens egen del. Man skadar inte sig själv. Och man har egentligen inga incitament då att delta i en gemensam lösning på problemet. Därför att oavsett vad de andra gör så kan jag inte heller påverka utgången av det. Man vill bli fripassagerare. Det är en gemensam nyttighet, det här hållbara klimatet som alla kan njuta av så snart det finns på plats. Men som ingen har anledning att finansiera. Det där är bekymmersamt, vill jag påstå. Så bekymmersamt att jag kan göra fel här. Det kan ju hända att vi läser i tidningen om en månad eller så, att nu har de träffats representanter från Saudiarabien, Kina, USA, EU, Norge och andra. Och kommit överens om att vi stänger av oljekranarna nu resolut direkt. Som en följd av pandemi och så vidare. Nu har vi kommit till insikt. Och var och en bär sin börda för det allmännas bästa. Trots att man individuellt egentligen inte har några egoistiska skäl för att göra detta. Om det inträffar så är ingen gladare än jag. Men det kommer inte att inträffa. Det tror jag de flesta inser. Och då har jag... Det är också en viktig skillnad. Alltså varje nation... Stat har vidtagit drastiska åtgärder för att rädda den egna befolkningen. Det gick bra. Det är också så att de ekonomiska konsekvenserna av kampen mot coronan är indirekta. De uppkommer genom att man alltså folk ändrar ju livshållning även om man inte tvingar dem till det, som i Sverige exempelvis. Och då blir det ekonomiska konsekvenser. Folk flyger inte, ekonomin kraschar på olika sätt. När det gäller klimatkrisen så måste man också attackera mäktiga ekonomiska intressen direkt. Och de ekonomiska konsekvenserna drabbar också vanligt folk där. Men här måste man konfrontera ekonomiska intressen och säga att ni får inte fortsätta med er verksamhet. Inte för er egen skull. Restriktionerna mot coronan får vi ju för vår egen skull. Utan det här, ni måste upphöra för allas vår andra skull. Ni får inte fortsätta att spy ut växthusgaser för allas skull. Och det är också en annorlunda logik i den typen av konfrontation då. Som gör att jag egentligen... Alltså skulle jag sätta pengar på utgången av det här, skulle jag sätta mina pengar på att det går åt helvete, att vi inte kommer att lösa det här problemet. Men då har jag också sagt att jag har ändå en liten förhoppning om att som en deus ex machina, liksom ett ingripande ur skyn, så kommer någon existerande global institution att ta makten i den här situationen i sista ögonblicket och tvinga då de mäktiga ekonomiska intressena dessa restriktioner och få någon sorts folkligt stöd för detta som gör att man får igenom en sån politik och att man därmed räddar oss undan undergången. Det är huvudspår. Jag har ett annat också spår som vi kan diskutera, men det är det jag ställer min förhoppning till i så fall. Och det bygger på ett antal antaganden då att det krävs omedelbara åtgärder. Det finns idéer om green deal och allt möjligt sånt. Jättebra. Det ska vi göra, men steg ett måste vara att behålla keep it in the ground, som vi säger med demonstrationerna med Greta. Steg ett måste vara att man stänger av oljekranarna. Sen kan man fantisera om alternativen. Men det är en så drastisk politik så den kan inte utföras annat, tror jag, än i någon sorts global despotisk regim. Så därför står mitt sista hopp till detta. Så ungefär har jag tänkt i den här frågan. Sen finns ett annat dystert sidospår också, men det här är huvudspåret.
Jag tänkte bara ställa förmodligen kanske en av de sista frågorna nu innan vi rundar upp. Men du sa tidigare att utilitarismen vill ju att man aktuellt ska maximera nyttan och inte bara vad man tror maximera nyttan. Men jag tänker i tidigare fall när man försökte upprätta såna här despotiska stater så har det ju inte nödvändigtvis gått bra alla gånger. Så vad får dig som utilitarist att tro att det här skulle faktiskt maximera nyttan? Till exempel om FNs säkerhetsråd tar över. Vad är det som får, liksom, varför skulle inte Kina och Ryssland ta över det där och sen styra världen mot? Jag utesluter inte att det kan gå illa förstås, men ibland säger man sådana saker till mig som att historien visar att despotiska lösningar har inte fungerat och så. Men det är en väldigt konstig historisk utsaga. Nästan alla beslut som mänskligheten har underkastats har ju varit despotiska. Vem etablerade våra universitet till exempel? Ja, kanske Örebro och Södertörn och sådana institutioner har tillkommit i demokratisk ordning. Men definitivt inte Lund och Uppsala, inte ens Stockholms universitet och så. Själva nationalstatssystemet, det är inte ett resultat av demokratiskt beslutfattande eller så. Det är väldigt få, och perifera kanske på ett sätt, händelser i mänsklighetens historia som är resultatet av överlagda, kloka, demokratiska beslut. Så, och ibland har det gått bra också, får man nog ändå säga. Ibland har despotiska ingripanden också lyckats. Det betyder ju inte att despoti är något som en garant för framgång. Men här är det mera så att jag ser ingen annan möjlighet. Så jag sätter, som jag säger, mitt sista hopp till att det kan ske på det här sättet. Eller om jag får nämna det alternativa ännu dystrare sidospåret. Det är ju då, och kanske mer realistiska egentligen, det är ju att alla nationer sluter sig inför krisen. Att ingen är beredd att betala kostnaderna. Att klimatet drivs mot den här upphettningen. Då har en del sagt att ja, sista hoppet står mera liksom science fiction idéer om att vi måste bygga en rymdfarkost och åka till någon annan planet och kolonisera den och rädda det mänskliga eller kännande lyckliga livet för framtiden. Då har jag tänkt så här, att det verkar mer realistiskt att man hittar ett hörn på vårt trots allt upphettade och kokande klot där det går för en liten grupp av människor att överleva med den där långsiktiga ambitionen att föra mänskligheten vidare. Det är en ganska otäck framtidsspekulation. Man brukar prata om pest och kolera, om den globala despotin är koleran, alltså det mindre onda skulle jag säga, så är väl det här den isolerade liksom, det är Garrett Hardin som har också ju myntat den här idén om lifeboat ethics som skulle kunna tillämpas också här då, inte bara allmänningens tragedi utan också en livbåtsetik som i så fall lösningen, och det är väl i så fall pesten skulle jag säga, men bättre än att vi dukar under definitivt. Kom ihåg Parfits idé där bara som avslutning då, att tre olika scenarier, totalt kärnvapenkrig som utplånar mänskligheten, ett som utplånar 99% av mänskligheten och inget krig alls. Inget krig alls är förstås bäst, men den stora skillnaden ligger ju mellan att 100% och att 99% utplånas, eftersom det finns en möjlighet till en fortsättning. Så det, där har jag mitt alla dystraste sidospår, en lifeboat ethics, men jag hoppas på despoti. Okej, vi har en sista avrundande fråga. Finns det en bra fråga du gärna hade fått men inte har fått, som vi har missat att fråga? Vad skulle den vara? De är för många. Alltså jag har ganska snäva politiska filosofiska intressen egentligen. Nästan allting är moralfilosofi, politisk filosofi. Så jag skriver några grejer utanför. Men inom det området har jag hållit på med nästan allting. Så att vi kunde ha pratat om dödandets etik. Vi kunde ha pratat om mer om prioritering. Vi kunde ha pratat om allt mellan himmel och jord. Men jag är väldigt nöjd med det samtal vi har haft och så. Jag tycker det var bra frågor och jag har gjort mitt bästa för att besvara dem. Tack så mycket. Ja, vi tycker också att det har varit ett jättetrevligt samtal. Tack så jättemycket för att du ville ställa upp. Lycka till om vi fortsätter, men nu kommer den allra vanskligaste frågan. Och det är hur jag ska förfara med det här som jag nu har spelat in här.
Du klickar på den röda bollen där. Den försvann just. Okej. Okay.